Så där har så underbart. Björn, kom ställ dig här borta. Det här är Darin. Nej, Darin. Du skulle kunna vara. Kom, ställ dig här. Björn, ställ dig där. Och min underbara, fina Darin. Varsågod, sätter hon. Hör då med en man. Gud, vad underbart. Gud, vad heter du? Per, och gud vad fin du och vilka långa armar du har. Per, vad heter han? Men lite stund. Vad är det du rakat? Vad är det du rakat? Det vill han ha rakat sig många år. Men det har inte kommit ut en år. Så man kanske måste hålla på lite. Det var kanske du har ibland. Så rakt och till så. Nej, och då ska vi nämligen bli, hamna i besvär innan vi räddar. Och då kan vi runt den här hon där. Här. Och då, för då är det vattnet som kommer in och stör. Och vi får vara varsel, vara lite försiktiga. Så du får titta. Hände, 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 vi bara vedre. Vi ska ha musik i detta här. Sen också. Är vi ställa dig där borta?